Harry Stradetinac, ny seger för Djurgården här på Kopparvallen. Berätta lite om matchen. Ja, lite svängig match kan man säga. Vi gör ju 1-0 och sen tycker de har mer boll, men de skapar inte så farliga chanser. Sen gör de snabba två mål i andra halvlek och det känns som att vi tappar lite där när de gör två mål. Och sen gör vi snabb 2-2 och det känns att vi är med i matchen igen och vi skapar ganska många lägen innan vi gör 3-2. Sen, det känns rättvist på ett sätt. Vad beror det på att Djurgården går så pass bra som ni gör just nu? Men vi har haft en riktigt bra försäsong också med många nya spelare som har kommit rätt in bra i laget. Vi hade lite tuffare period i början där, de första tre matcherna, men vi vet att vi hade bra försäsong, att vi tror på vårt spel, att vi är ett bra gäng och bred trupp, och det visar sig nu. Vi har ju 5 raka, så det känns riktigt skönt. För din egen del, du utgick, vad var det som hände? Nej, jag kände lite i ljumsken och bättre gå ut innan det kommer ut något allvar. Jag har ändå missat fredag, lördag, söndag, har inte varit där och jag har varit bortrest, så det tar ju lite på krafter. Det var en speciell match för dig. Du var inte speciellt mycket med laget. Berätta. Nej, jag hade ju familjen själv. Min morfar gick bort som jag stod ganska nära. Jag uppväxt med honom i 18 år och det är en riktigt nära person som har gått bort. Och jag fick ledigt av klubben riktigt bra. Jag var där nere med dem och sista timmarna var med han. Och, allt gick ju bra, så det känns skönt att komma tillbaka till det livet. Till sist, hur känns det att komma hit till Kopparvallen och spela fotboll? Nej, det känns bra. Jag har många år jag har spelat här, så det känns bra att komma tillbaka. Det här är jag började det professionella livet, så det känns skönt. Det finns ju några grabbar för laget som spelar fortfarande kvar, så det känns skönt att träffa dem också. Så det är en härlig känsla. Tack. Tack.